Hej, vet ni vad ni ska göra idag? Jo, idag ska vi göra spare ribs, alltså tunna revbensspjäll, på en helt vanlig kolgrill. Den här videon den är i samarbete med kampanjen Gilla Gris. Och det är en kampanj finansierad med stöd av Europeiska unionen. Och jag kommer nu i 5 veckor att lägga upp varje vecka ett nytt recept med grilltema och förstås fläskköttstema. Och sen kommer vi att fylla på med mer filmer i höst och nästa år. Och det är inte bara jag som är inblandad i det här. Gå in på sidan gillagris.se för massa recept och inspiration. Och, det här kommer bli så, det här kommer bli så himla bra. Och såna här tunna revbensspjäll, det har jag snackat om länge. Så jag måste visa hur man gör det här på liksom en vanlig kolgrill. För att det finns ju många olika metoder att göra det på, men att liksom göra det med enkla medel, det är så himla roligt. Och grejen med köttet är också så att det blir, fläskköttet blir så saftigt och fint. Det blir jättemycket smak, det tar till så mycket smak. Och för att vi inte ska krångla till det utan liksom få fram just fläskets goda smak, så kommer man bara använda salt, peppar och rök. Så det första vi gör är att vi tar och förbereder grillen förstås. Här har vi min kolgrill då. Och det som är viktigt är att den måste ha ett lock. Därför att det gör att vi kapslar in värmen. Utan lock då går det inte det här att göra. Det måste finnas ett lock, annars inga större krav. Kolla här inuti. Nu har jag tagit briketter och så har jag lagt dem mot varandra så här. Som i en cirkel runt. Det här kommer att räcka ungefär de 4 timmar som vi ska hålla på och köra här. I värsta fall om man märker att det går för fort, då fyller man bara på med fler så här. Vad som är poängen med det här, det är att när den här glöder, när den har kommit hit, då börjar den här glöda. Den tänder eld på nästa. Och då får man liksom inte att allihopa genererar värme på en gång, utan att det liksom, den sprider sig och så håller den en låg värme. För det är ju det vi är på jakt efter. Först ska vi röka ribsen va? Och sen så ska vi låta dem gå länge på svag värme. Då är det förmodligen någon som säger, app, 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 min unge herre. Ja, de ska ju kanske säga förmodligen inte unge herre. Men briketter, ska man verkligen använda det? Det är ju så mycket snack. Jag är ju en uttalad kolmänniska när det kommer till att ha någon form av öppen eld eller öppen glöda. Jag tycker det är fantastiskt. Men briketter fyller sin funktion. De brinner ju länge. Och det är ju det som är poängen. Man behöver inte gå och kika till den här hela tiden. Och om man då köper briketter som inte använder något så här bindemedel så är det bra. Och det kan man kolla på alla förpackningar när man köper dem. Så att det står att det inte är någonting tillsatt. Och de är oftast, alltså de som inte har bindemedel är ju oftast väldigt duktiga på att skriva ut det. Ja, men då tycker jag att så här, briketter fyller sin funktion. De är bra att ha ibland. Och det här är ett sånt typexempel på när briketter är bra. Nu tar vi och drar igång den här rackaren så kan vi gå in och fixa ordning köttet sen. Ja, kolla så här. Ja, och det absolut enklaste sättet att få fyr på en grill idag, det är med en gaständare tycker jag. Men det är ju, smaken är som baken va? Tänder vi den här första här. Och så ser du till att spjället på locket är öppet. För vi vill få lite fart i den här första briketten. Kolla! Här har vi dagens huvudperson. Köttet som sitter emellan de här benen, det är ju fantastiskt smakrikt. Ett av skälen är att det finns ganska mycket fett på den och så här va. Och det är också det som gör att den inte blir torr utan att den kommer bli liksom mör och smarrig. Man kan ju krydda den här med massa rub och man kan göra en glaze. Glaze är ju då den liksom smeten man har på mot slutet. Och då låter man den gå på lite högre temperatur och så får det där karamelliseras och så blir det liksom en klibbig så härlig yta. Det är super nice. Men det ska vi inte göra idag. Idag ska vi köra dem så onatural det bara går och det kommer bli så himla gott ändå. Men här på baksidan, där sitter en hinna. Där man ser den som en tunn som går så här. Och den brukar man vilja ta bort. Det är inget krav. Om du står och väger mellan inte göra det här för jag inte får bort hinnan. Eller göra det här med hinna. Då gör man det här med hinna. Men den här hinnan gör att det blir lite sekt så här att liksom bara gnaga bort. Och tar man bort den då kommer köttet bara rasa av sen. I slutet då kommer ni att se att köttet har krupit in på benen och då vet man att den är klar. Jag noterar också att det börjar regna lite smått, vilket är väldigt, väldigt charmigt. Men nu lägger vi ner den här så ska jag visa hur man tar bort den här hinnan och så ska vi salta, peppra och sen ska den in i röken. Ett tips nu då, det är så här. Lossa den här ute vid ena kanten med en liten kniv. Så här. Och det här underlättar också om den här har blivit rumstempererad, då blir köttet mjukare. Tar man den direkt ur kylen då kommer det vara svårt att få loss. Och så tar man en bit hushållspapper och tar tag i hinnan med. Då får man liksom lättare grepp. Kolla. Sen brukar den här liksom mer eller mindre släppa av sig själv.
Kan behöva hjälpa den lite på traven på vissa håll. Men titta. Woof. Så, behöver inte vara krångligare än sådär. Och sen, salt och peppar. Salt, frikostigt, vanligt, finsalt. Behöver inte vara något fancy pansy, vad heter det, flingsalt eller någonting. Det ska ändå bara liksom lösas upp här på köttet. Tar vi på baksidan också. Svartpeppar. Och här brukar jag, och det här är helt upp till var och en. Jag brukar föredra grovmal. Kanske inte behöver bli helt tokigt här. Så här. Och så vill man helst att all svartpeppar inte blåser bort det första jag gör. Okej, kom ihåg när det gäller svartpeppar. Vuxna älskar svartpeppar. Barn är lite mer försiktiga. Så ta det lite lugnt i sådana fall om det är kids som skrattar här. Nu är det här redo. Åka på röken. Eftersom att en sån viktig del av smaksättningen utav det här köttet är röken, så tänker man ju så här, åh, vad är det för fancy pansy grej vi använder då då? Jo, det kan jag berätta. För något år sedan, då var vi ute på landet och tog ner ett äppelträd. Vad gjorde jag då? Jo, jag helt frenetiskt högg jag ju upp de här grövre grenarna. Och ja, det här är en bit av stammen tror jag. I bitar som jag sedan sparade i en påse ner i förrådet. Och det har jag och använder för att röka kött med. Men det är ju superenkelt. Äppelträd ger en lite söt smak, vilket är väldigt behagligt. Annars så kan man ju ha körsbär och man ska inte använda gran och tall. Men ja, det finns ju en uppsjö olika varianter. Vissa säger ju så här, du ska lägga de här i blöt. Men jag tycker inte det. Därför att vad som händer om du har lagt de här i blöt, det är att du får ju massa vattenånga bara som åker upp så här. Det känns otroligt onödigt. Det är inte det vi eftersträvar. Vi vill ha den här rena röksmaken. Så att jag har ganska grova bitar så här och så lägger jag dem ovanpå briketterna som glöder. Och sen så får man reglera syretillförseln så mycket så att det fortfarande glöder och ryker men inte börjar brinna en massa. Då. Kolla här, nu tänker ni så här, men vänta nu, det är ju två rader med såna här briketter. Ja, jag var ju snål första gången va och la en rad, det vart alldeles för lite värme. Då lägger man dubbla rader så här så blir det bättre värme. Och nu ska vi lägga på den här träbitarna här då. Och så lägger vi dit gallret. Och redan nu kan jag känna att det börjar dofta. Nu lägger jag på den här, inte direkt ovanför. Utan jag lägger den här borta, en bit därifrån. För vi vill ju få röken, vi vill inte få värmen. Va? Och sen så stänger vi igen locket. Titta nu hur mycket det ryker. Kan vi dra igen det här spelet lite? Man ska inte lyfta på locket, då släpper man ut all rök. Men jag känner att vi bara måste göra det i alla fall. Kolla här. Ah, det här ser perfekt ut. Det glöder, det ryker, men det brinner inte en massa. Se till att ha lite koll på spjällen och reglera det här. Den här första timmen är superviktig för smaken. Och visst, jag skulle kunna bara gå härifrån. Det kommer sköta sig självt. Men det finns någon form av terapeutiskt med att få hålla på och pyssla med det här. Det som är skönt med att lägga en sån här rad eller två rader med briketter, det är det att man vet att det här kommer att tugga på en ganska bra värme och liksom en jämn hastighet. Utan att man behöver stå och liksom precisionsparerar hela tiden. Ja, men, och en jätteviktig poäng. Ska det vara varmt i grillen? Nej, det ska det inte. Det ska vara kallt. Så kallt som möjligt när du röker. Därför att du vill ju inte att köttet ska tillagas nu. Du vill att det ska få smak av röken. Jag kan fortfarande lägga händerna på den. Och den känns behaglig. Som en varm bit plåt som har stått ute i, liksom, i starkt solsken. Men det är inte så att det blir någon form av grill här inne. Nej, nej. Ja, nog så viktig detalj. Nu har köttet legat på i en timme nästan. Röken har lagt sig och nu ska vi ta och slå in det. Men först, kolla hur det ser ut. Här har vi lilla krabaten va? Kolla. Jag vet inte hur tydligt det syns, men det är liksom, du har fått en annan färg. Det är liksom, titta. Oh. Det börjar bli liksom gult i fettet, lite så här rödaktigt runt omkring. Nu slår vi in den här i folie. För grejen är den att nu kommer inte den ta åt sig någon mer smak ifrån det här. Där har vi en kaffe. Folie. Kött. Varför låter man inte den här bara ligga kvar? Jo, därför att då kommer all den här härliga fukten som är här inuti. Alla de här safterna, de kommer att försvinna iväg. Nu blir de kvar här inne. Har man slaktapapper, då är det förstås också jättebra. För det andas lite, men det känns lite som overkill. Nu har vi rökt den här. Den har fått smak av röken. That's it. Bäddar vi in den.
Så här. Så, nu får den gå så här tills den är klar. Kolla, här är glöden. Vi lägger den här så den ligger på indirekt värme. Den behöver alltså inte ligga direkt ovanpå värmekällan. Och sen så kan vi dra på den här lite, lite till så vi får upp den i sig, ja, 120-140 grader. Nu får det ligga i grillen tills det är klart. Och det tar ungefär 2-3 timmar. Försök hålla temperaturen på runt 120-140 grader. Därför att du vill ju inte att den här ska få liksom jättemycket grillyta. Du vill ju i det här läget att köttet ska bli tillagat och sen ska det bli mört. Och då behöver det tid. Så jag menar, goda ribs går inte att stressa. Det är inte svårare än så. Och vi vill ju att de ska bli goda framförallt. Så när vi drog igång det här, då var det ju vid lunch och då vet man att då är de garanterat klara till kvällsmaten. Det är en ganska bra, liksom, bra grundregel. Låt den ligga på grillen, öppna inte locket en massa utan ha koll med hjälp av en termometer på ungefär vad temperaturen är inne i grillen. Så kommer den sköta sig självt. Kommer vi tillbaka om, vad ska vi säga, ingen klocka. Ska vi säga om 2,5 timmar ungefär. Så ja, får vi se vad som händer. Nu flyr vi undan regnet så länge. Det må ju vara härligt med så här sol och lite fint sommarväder, men gå ifrån supermolnigt till spöregn till klarblå himmel och så enormt stark sol. Det är lite utmanande när man håller på och filmar. Men det har gått ungefär 2,5 timmar och kolla vad som har hänt här nere. Vi tar och öppnar grillen. Kolla här. Kom lite närmare. Kolla här. Ser ni här hur köttet har dragit sig in ifrån benen? Om man lyfter på det så här. Går att dra isär. Nu tar jag av dem här från värmen. Så får de ligga och vila i 10 minuter. Kolla här nu. Hoho. Om man nu ville då. Då skulle man kunna ha på en glaze på den här. Och sen så lägger man den på grillen. Utan folie runt omkring. Så den får den här karamelliserade ytan. Men jag vill verkligen ha den precis så här. Min tanke är att den här. Den serverar man med lite sallad till. Och kanske någon. Jag vet inte. Bara doppa i lite brynt smör. Det är inte fel alls. Doften här är helt ljuvlig. Så ser man också det här röda. Som har blivit liksom, som har att göra med just nu med rökningen. Så titta, så saftiga och härliga. Oh. Ja, men hörni, nu provsmakar vi det här, eller hur? All right, det bästa med alltihopa. Provsmaket. Just att det blir så här gott. Bara med salt, peppar och rök. Det är som en grej också att när man väl har börjat göra på det här viset då kan man experimentera vidare sen. Addera kryddor, addera glaze. Men liksom att naila den här liksom första processen, grunden, känns så himla viktig. Nu är den mör, den är jättemör. Men det är inte så att den bara rasar i sönder. Och det är också viktigt. Du ska liksom inte vara pulled pork utav det här. En sak som slår den är också att man behöver mer salt än man tror. Man ska förstås inte översalta, men saltet lyfter fram smakerna och det är väldigt viktigt. Och vi är generellt lite dåliga ibland på att salta maten liksom när vi tillagar den. Det kryddar den överhuvudtaget liksom. Men ordentligt med salt. Vad fan, det här var bland det bästa jag gjort på mycket länge. Gud så gott det var. Testa det här. Det är ju inte svårt att göra riktigt goda spare ribs liksom, i en helt vanlig klotgrill. Alltså, det behöver inte vara så svårt. Det behöver bara lite tid, lite omsorg, lite omvårdnad. Nej, men okej, jag tar en till. Tyckte det här var kul, visst är mer grillat, då kommer det garanterat. Nästa vecka kommer en ny video om det goda fläsket. Och ja, men skriv jättegärna om du har några tips på någonting mer du vill att ska göra med det här. Men jag ska också som utlovat visa hur man gör såna här på en elgrill. För er då som inte har möjligheten att ha en kolgrill eller gasolgrill hemma. Om ni inte redan prenumererar så gör det. Nu måste jag gå in och tvätta av mig lite. Det är så roligt när det blir så bra. Det är bästa dagen. Ha det!